Europaparlamentet, världens största direktvalda parlament, med fler än 200 partier från 28 länder. Kristdemokraternas Europaparlamentariker är Lars Adaktusson. I valkampanjen 2014 mötte han väljarna med ett tydligt värderingsbaserat budskap om EU som redskap för fred och säkerhet, om betydelsen av frihandel och den inre marknaden, om en gemensam utrikespolitik som alltid prioriterar mänskliga rättigheter. For me, Lars has been one of the most efficient and dedicated human rights advocates in the European Parliament, especially what concerns dictatorship in Iran and defense of Iranian human rights. It's a pleasure to work with Lars Adaktusson in the Foreign Affairs Committee because at a time with so many challenges in Europe's foreign policy, he is the man standing for human rights. När Europaparlamentet en gång varje månad sammanträder i Strasbourg är det för att lagstifta och votera om politiska förslag. Aktuella ärenden på föredragningslistan förbereds av Kristdemokraternas EU-kansli. Lars är en lugn och saklig och humoristisk person. Det behövs när man kan kunna samarbeta för friheten. Hälsa till er alla. When talking about EU's relation with Israel, I always find a partner and support in the public stance of my colleague Lars. We have common concern regarding the growing antisemitism in the European Union, and such attitude never comes alone. They are profoundly damaging to EU's interest and contrary to our core values. Lars Adaktusson är enligt SIFO den Europaparlamentariker som väljarna anser bäst företräder Sverige i EU. Sedan han valdes 2014 har fokus legat på uppdraget som ledamot i utrikesutskottet och i underutskottet för mänskliga rättigheter. Idag är Lars parlamentets föredragande för EU:s relationer med Israel. I den egna partigruppen EPP är EU:s utvidgningspolitik en del av hans ansvarsområde. Lars är ansvarig för förhandlingarna med Kosovo. Nyligen har han även varit ansvarig för att företräda sin partigrupp i förhandlingar om olika åtgärder mot terrorfinansiering. Presented 2 years ago, there is still no monitoring equipment in place. Under sin tid i Europaparlamentet har Lars Adaktusson prioriterat frågor om religionsfrihet och religionsförföljelse. Engagemanget för förföljda kristna har vid åtskilliga tillfällen tagit honom till länderna i Mellanöstern, men även till FN:s högkvarter i New York och till Vita huset i Washington. I början av 2016 tog han initiativ till och förhandlade fram en resolution där Islamiska statens övergrepp mot kristna och yazider definieras som folkmord. Resolutionen har beskrivits som historisk eftersom det är första gången som Europaparlamentet erkänner ett pågående folkmord. Besides being a dear friend and colleague, Lars is a fierce fighter for Christians around the world. His commitment to this issue is generally close to his heart, which is rare to find in a politician these days.